Hej och välkommen. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom matte 2a och matte 2b av boken Matematik M2a, M2b av bland annat R. Holmström. Jag ska börja att ha genomgång. Jag har tänkt att jag ska använda samma exempel som finns i boken. Och sen lösa några exempel eller några uppgifter som finns i boken också. Okej. Varför blandar jag matte 2a och matte 2b? Därför att boken säger att de är likadant förutom ett kapitel som handlar om statistik. Så den kan variera där. Men jag säger annars. Men i princip hela kursen är nästan lika. Okej, då börjar vi. Vi börjar med förenkla uttryck. Så här. Ett uttryck brukar man kallas ofullständiga meningar. Eller fraser säger det också på engelska. Eller svenska. Phrase på engelska. Sorry. Okej, så till exempel, jag har tre här. Det här är uttryck. Tre betyder inte så mycket egentligen. Eller om jag har 3a. Det här är också ett uttryck. Okej. Uttryck kan skilja om det finns addition och subtraktion. Så har vi termer. Så det här är bara en term. Så om jag har 3a minus 4b. Ser ni att jag har separerat två termer med subtraktion, då heter den här två termer. Okej. I ett uttryck, för till exempel, vi har 4x till exempel. I ett uttryck har man konstant koefficient och variabel. Konstant, förstår ni kanske, den ändrar inte sig, så har vi 4 som är konstant. Nej, varför skriver jag 4? Konstant skulle jag skriva där. Konstant. Och vi har x som är variabel. Okej, så till exempel, en gång till, 5y subtraherar med 7 till exempel. Då är det, konstanterna är ju 5 och negativ 7. Som är konstanterna. De där två är konstanter. Och det är bara i som är variabel. Och när man förenklar uttryck, då använder man alla räknesätt som du har lärt dig. Alltså addition, subtraktion, multiplikation och division. I addition och subtraktion, om du till exempel jag ska använda den 5i minus 7 eller 4x plus 3. Då kan du inte göra mycket mer. Varför det? I addition och subtraktion, du kan bara samla de som är lika. Till exempel om vi tänker för i som är apelsiner, så vi har 5 apelsiner minus 7 som har ingenting, ingen variabel. Så ni kan inte förenkla det. Okay, däremot, om ni har många som till exempel finns i er bok, till exempel vi har ju A där. Om vi har 8 subtraherar med 5x, adderar med 1 subtraherar med 2x. Då ser vi att vi har konstanter och vi har variabler. Så till exempel, eller variabel, så har vi, om vi samlar alla utan variabel så har vi 8 adderat med 1. Så jag kunde visa, skulle kunna visa den. Jag har samlat den och den. Okej, när man flyttar termerna, man måste ta med sig även tecken. Så
ett har ju tecken positiv, så jag har tagit med det också. Okej. Och sen, om vi ska skriva mer, då har vi negativ 5x, subtraherar med 2x. Som ni ser då kanske också att jag tagit med tecken, negativ 5x, och sen även här, negativ 2x. Så när är vi redo att skriva svaret, så har vi 9, subtraherar med 7x. Ska vi ta en annan exempel till? B, så där, gör en exempel. Vi har 4i. Addera med. Så ser nu att det finns parentes. 8, subtraherar med 3i. Är lika med. Som ni ser är, vi har ju två termer, så där. En term är ju 4i, där. Den andra termen är 8 minus 3i inom parentes. När man är inom parentes, då har man bara en term. Man kan behandla den som en term. Och sen, det blir inom parentes, det kan vara många termer. Så vi kan använda, vi kan ta bort parentesen på något sätt så att det blir befria de termerna inom parentesen. Okej, vi gör det. Så har vi, är lika med där, har vi 4i, den annan term, addera med. Om ni har parentes och ni har den här plus före parentesen, den, ni behöver inte göra någonting. Ni kan bara ta bort parentesen och skriva termerna. Nu har vi tre termer. Okej. Då har vi, samlar vi dem som är lika. Så har vi 4i, subtraherar med 3i, addera med 8. Så har vi 4i, subtraherar med 3i, då har vi i, addera med 8. Ska vi ta C. Här är en annan penna så att ni ser att det är en skillnad också där. 9, så där. Subtraherar med 5, addera med 2x. Som jag sa innan, det här är också två termer först. Och sen kan vi befria de termerna i parentesen, inom parentesen. Okay. Den här är lite knepigt nu. Många som blir förvirrad av den här. Så 9, den här 9, är ensam. Så ni ska inte tänka på att 9 ska blanda in med 5 plus 2x än så länge. Okay? Så jag brukar säga till mina elever att de här 9 har ingenting att göra med den som finns i parentesen. Inte just nu i alla fall. Så man skriver av det bara som det är. Och sedan, om ni har negativ där, före parentesen, kom ihåg att ni måste ändra alla tecken, de som finns inom parentesen. Så femman just nu är, om den säger ingenting, då är det positiv. Okej, om den säger ingenting, om det finns ingen tecken, negativ tecken, då är det positiv. Så femman är positiv just nu. Så om du har negativ före parentesen, den positiv blir negativ. Så. Och 2x är också positiv, så blir den också negativ. Okej, så har vi 4, subtraherar med 2x. Jag gör sakta nu, därför att det är genomgång. Men när jag löser uppgifterna så gör jag lite fortare. Okej. Okay. Sen D. Ska vi titta på vad som finns i D. 6x. Kanske vi kan göra 6x subtraherar med 3x. 3 subtraherar med x inom parentes. Okej. Okay.
COD är nästan lika. 6X är ingenting att göra med. De som finns i parentesen. Så 6X skriver vi av bara. Kopierar vi. Och sen vi har positiv där igen. Som vi har sagt innan. Och vi har negativ före. Så ändrar vi den till negativ. Sen ändrar vi den till positiv. Så har vi 7x. Så det här med 3. Sen vi har i och då det sista så har vi 2i. Så det här med 8i. Addera med 5 inom parentes. Addera med 5 igen. Denna gången så har vi tre termer. Vi har en, två, tre. Okej? Så ni måste befria först den som finns i inom parentesen innan ni kan förenkla. Så har vi 2i, har ingenting att göra med de som i parentesen. Sen har vi positiv just nu, båda är positiva, så blir de negativa bägge två. Så. Och sen har vi den här femman, har ingenting att göra med de som finns i parentesen heller. Så skriver vi femman där. Så som ni ser kanske, negativ 5 adderar med 5, det är ju 0. Så har vi negativ 6i. Och jag hoppas du har lärt dig lite, i alla fall om den här, att förenkla uttryck. Det här är bara addition och subtraktion. Och som sagt, jag ska gå igenom, ja, om jag hinner så går jag igenom alla uppgifterna, även de som är enkla. Så att du kan titta om du har fastnat, om du jobbar hemifrån. Okej. Tack så mycket. Ha det bra. Hej.